Hej! Den här filmen ska hjälpa dig att förstå jämviktsekvationen lite bättre. Hoppas att jag kan hjälpa dig med det. Häng på! Målet är att vi ska skapa oss själva en djupare förståelse av vad som driver reaktionshastighet, jämviktsläget och jämviktsekvationen i den här filmen. Och vi börjar att titta på en härledning av jämviktsekvationen, eller som det också kallas massverkans lag. Vi ska då titta på den här reaktionen där vi har NO2 i gasfas som kommer att ge N2O4 också i gasfas som i sin tur kan återbilda NO2. Och du ser att NO2 kan arbeta med reaktionshastigheten V1 och N2O4 arbetar med reaktionshastigheten V2. Vad påverkar reaktionshastighet? Ja, vi pratar ofta om ämnens egenskaper, dess finfördelning av katalysatorer. Det här kan man sammanbaka i ett begrepp som vi kallar för K. Sen har vi koncentration och den kommer vi att arbeta med i ekvationen. Vi vill hamna i det här läget att vi har K som är en kvot av koncentrationen av produkt-RNA ifall vi har flera stycken, dividerat med koncentrationen av reaktant-RNA ifall vi har flera stycken. De båda reaktionshastigheterna kan tecknas på det här sättet. Dels V1 som då är lilla K1 gånger koncentrationen av NO2 gånger koncentrationen av NO2. Varför ska vi ha två stycken här? Ja, det är ju därför att vi behöver två stycken enligt reaktionsformen och de två behöver kollidera in i varandra, kollisionsteori alltså, för att vi ska kunna få en reaktion. K1, det innebär alltså alla de här olika andra sakerna som påverkar reaktionen. Det är inbakat i det K1 och det behöver vi inte fundera desto mer på. Vi kan skriva om den här på det där sättet så slipper vi lite parenteser. Den andra reaktionen, den kan vi skriva upp på samma sätt och då blir det på det här viset. Vid jämvikt, då vet vi förhoppningsvis att V1 är lika med V2, det vill säga de sker lika fort de här två reaktionerna. Det är inte lika med noll. Det kan det bara vara ifall vi inte har någonting av ämnena. Men så länge vi har någonting av ämnena så har vi en hastighet åt ena hållet och en hastighet åt andra hållet. Och vid jämvikt så är de här två lika stora. Så vi kommer inte få någon förändring av koncentrationerna. Då gäller det även det här att om V1 är lika med V2 då kan vi skriva om det som K1 multiplicerat med NO2 i kvadrat. Att det är lika med K2 gånger koncentrationen av N2O4. Nu kan vi föra in det här i jämviktsekvationen. Och då kan man ställa upp det på det här viset. Jag har bara skifflat om i de faktorer som vi har här. Och då kan vi ställa upp de som vi ser som produkter och dividera det med det som vi ser som reaktanter. Och på andra sidan får vi K1 dividerat med K2. K1 dividerat med K2 säger vi är stora K. Det vill säga här har vi bakat in alla de här olika konstanterna som finns för just den här reaktionen vid just de här förutsättningarna. Så mer än så behöver vi inte tänka. K är ett värde som gäller för en viss reaktion. Och lägger vi in våra koncentrationer så får vi på det här sättet. Nu har vi kommit till det här slutsteget här. Det vill säga K är alltså en kvot av koncentrationerna av produkter dividerat med reaktanter. Och förhoppningsvis kan du se tydligare här varför det blir på det viset. Hur stort är K då och vad är K åt andra hållet så att säga? Det ska vi titta på nu. Och vi tittar på den här reaktionen igen. Men ni ser att jag har ställt upp den på två olika sätt nu. Och för den övre reaktionen så kan vi kalla K, stora K här för X. Vid ett experiment, en undersökning, så har man kommit fram till att K för det här är 4,6 gånger 10 upphöjt till minus 3. Är det så att K för den här nedre reaktionen är samma? Vi ska undersöka det. Och
Vi börjar med att ställa upp på det här sättet. Vi har vår reaktion och vi ställer upp att Kx är precis på samma sätt som på förra bilden. Och vi har ett värde här på K då. Oberoende av vilka koncentrationer som vi har som startvärde så är det Kx-värdet. Det som kommer att avgöra hur mycket vi får av de här ämnena. Vi kan ställa upp samma sak för den här andra som vi då kallar för Ky. Det vill säga om vi har N2O4, kommer den att ha samma K-värde när den ska bilda NO2? Vi ställer upp den på det här viset. Och då ser du att vi har fått en lite annat uttryck här för jämviktsekvationen. Hur kan vi få det där? Ja, vi kan titta på K-värdena därför att de är ju samma som för den övre reaktionen. K1 och K2 är ju besläktade med V1 och V2 och de är fortfarande likadana. Men vi har dem på tvärtom.